Hej, jag heter Anders Hansen och jag tänker både med hjärnan och på hjärnan, och därför stöttar jag Hjärnfonden. Hjärnfonden samlar in pengar till forskning om hjärnan och om hjärnans sjukdomar. Och eftersom motion är det bästa för hjärnan och forskning är det bästa för hjärnan, så har Hjärnfonden startat ett lopp som heter Hjärnsteget. Och det tycker jag du ska anmäla dig till, både för din egen hjärna och för forskningen om hjärnan.